Jaha, kära vänner. Välkomna till Offentliga Affärers seminarietält. Välkomna in, tag plats, men stäng inte dörrarna. Nu ska vi prata cirkulär ekonomi. Det är en ganska provocerande rubrik här som vår partner har satt. Hindrar traditionella upphandlingar offentliga verksamheter från att bli mer hållbara? Vi får se om upphandlingsmyndigheten har någon synpunkt på den rubriken. Kanske under resans gång här. Ja, kan vi svara direkt. Svaret är nej. Okay. Och då kan vi avsluta seminariet. Okay. Tack så mycket. Jag är väldigt glad att ha just den här panelen här. Från medarrangören här då så har vi Stefan Lindqvist, 3-Step IT. En applåd. Tack. Och sen har vi en man som har pratat hållbarhet i inte 100 år men många år. Peter Norstedt, idag Adda. Ja, tack, tack. Du är en levande legend. Oj, hjälp. På det området. Ja. Ingen press. Ja. Och sen har jag två ytterligare här som är sån här självgående paneldeltagare som man trycker på knappen och sen så sköter de sig själva i stort sett. Förra paneldebatten då fick jag till och med hjälp med avrundningen och sammanfattningen. Får se hur det går idag. Och då har vi först här Sebastian Nordgren, Nacka kommun. Inköpschef, ja. Upphandlingschef. Varmt välkommen. Här. Tack så mycket. Och sist men inte minst, vår kära stödmyndighet, Upphandlingsmyndigheten, Anders Asplund, chefsjurist. Tack. Det är bra att ni får applåder nu, för vi vet ju inte hur det går sen. Jag tänkte om vi nu skulle ta... och ge en bakgrund här, för jag är inte helt säker på vad är cirkulär ekonomi. 3-Step IT, ni måste ju ha ett tänk kring detta och sen får vi låta de andra också ge sin bild så att vi ger våra åhörare här en bakgrund och en bild av vad vi tänker oss med detta. Börja du. Tack. Det är ju ett stort begrepp. Vi verkar ju inom IT-branschen så jag ska säga på en gång att vi kommer att diskutera från IT och bortom IT därför att det är ett begrepp som spänner över alla kategorier av produkter som man använder. Och det centrala begreppet är ju då att återanvända eller att först använda någonting så länge som det är möjligt helt enkelt. Antingen som en primär användare. Vi pratar om sekundära användare och vi pratar ibland om tredje användaren också. En produkt har flera liv. Sen när vi har dragit det göttaste ur en produkt med hjälp av ett bra service och support under den här livscykeln så ska materialet tas om hand om och skördas som man säger och användas till nya produkter. Då är vi inne på det som livscykelhantering och cirkulär ekonomi handlar om. Och varför? Och våra resurser räcker inte till om vi inte gör det på det här sättet. Och tänk på att skörda det som kallas för nya material är också väldigt dyrt när det finns till exempel metall i en dator eller trä i en, eller metall i en möbel eller vad det nu än är som finns framför dig. Skörda det och renovera produkten i första hand. Peter, är det den bild du också har av cirkulär ekonomi? Det tycker jag, det är en bra beskrivning. Jag menar, det bygger på att vi har naturresurser som inte räcker till. Vi är snart 8 miljarder människor på jorden och om alla skulle konsumera som vi svenskar då har vi riktiga problem. Och dessutom har vi väldigt mycket i byrålådorna, det man kallar för urban mining. Så varför inte ta rätt på de här gamla mobiltelefonerna eller modemen som har legat där sedan 90-talet. Och här finns det ju jättemycket att snurra runt och få tillbaka in i den här cirkulära materialåtervinningen. Så det är jätteviktigt. Men som du sa, det är ju liksom försöka använda produkter och få dem kvar i användning så länge som möjligt. Och det är en utmaning. Det är ju bara en sån här grej att de flesta tycker inte det är speciellt coolt att ha en 6 år gammal dator på sitt bord eller en supergammal mobiltelefon. Liksom. Utan det drivs väldigt Anders mycket. Tycker det. Ja, den här 7 år snart. Men det funkar bra. Anders tycker det är coolt.
Det sa jag inte. Det är klimatsmart. Ett bra exempel. Ja, kommunperspektivet i den här frågan. Nej, men vi måste ju också börja tänka både cirkulärt och framförallt se hela livscykeln, hur vi ska hantera framförallt då produkter när vi gör oss av med dem, när vi använt dem klart. Och vi har ju några exempel där vi har börjat det här med det cirkulära, bland annat möbler. Så att vi är nog på väg in i det också. Och där blir det intressant med att hitta de här nya affärsmodellerna. Så att vissa områden kanske blir dyrare, men jag tror också att vi har pratat lite om det innan, IT kanske till och med blir billigare att göra det mer miljövänligt. Mm.